Tjena, tjena Loppa. Just nu sitter vi på väg till Team Odiffat faktiskt. Vad är det som händer? Vi ska lämna ett kuvert till dem. Ett hemligt kuvert som vi har där. Exakt. Så det är ett vitt kuvert här, så det är lite hemligheter här i. Och om ni vill veta vad som är i det här kuvertet så kan ni kolla på den förra videon jag la upp. Alltså videon innan den här. De ska vara med och göra en rolig grej. Det kommer bli jävligt nice. Och sen såg jag faktiskt att han Felix i Team Odiffat. Yes. Han la upp en Instagram så här story. Du vet, man kan lägga upp en som är uppe 24 timmar sådär. Och då stod att han säljer en 940. En vinterbil. En Volvo 940. En Volvo 940. Pansarvagnen. I alla fall, det ska ju snöa nu i natt i Stockholm. För typ första gången på riktigt i år. I helgen och hela nästa. Nej, men exakt. Och han skrev ju vinterbil. Så vi är på väg till deras garage just nu. Så jag tänkte att jag ska spana in den här 940. Jag skrev faktiskt till Felix. Tja, Samuel heter jag. Och jag är en seriös köpare som är jävligt intresserad. Och han garvar ju mest åt mig. Men jag tänkte att vi drar förbi och kollar hur den ser ut. Du har ju pratat om det länge. Du vill ha en så här... Jag vill ha en hokus pokus bil för vintern och bara ha jävligt kul med. Så det kan fan bli ett kopp alltså. Jag vet inte, helt ärligt. Alltså fun fact till alla som kollar nu här. Jag köpte min första moppe av dig. Det vet du om, eller hur? Jo, varför ligger du förvånad för? Det här har jag typ sagt redan en gång. Eller det kanske inte du gjort. Nej, lyssna nu. Det här är en bomb, Reijo RRX. Svart orange. Men svart orange, har du köpt den? Jag köpte den 2014 av dig. Vad skämtar du? Jag svär på allt. Och, nej. Jag kommer ihåg att var du hemma hos mig eller? Jag var hemma hos dig, i Tyresö. Nej. Men jag kommer ihåg att du hade den där. Jag älskar den här koppen. Det var den bästa koppen. Nej, lyssna på det här. Jag drar dit och kollar på den. Wow, vad nice, drog hem så här. Sen drog vi typ dagen efter och köpte vi den. Jag var 14 bast, jag hade inte körkort då eller någonting. Så vi köper den och jag frågar dig, hur snabbt går den? Du bara, sen går det 60 alltså. Jag blev stannad och snuten en gång och de sa att det var okej liksom. Bara okej, okay, ja. Jag hade inte körkort, så farsan började köra hem den. Han kommer hem. Kommer fan nästan upp i 100 den här, vad fan är det här? Hur snabbt gick den? Nej, alltså 95. Ja, 90 någonting. Men vänta, du fick en chock nu på riktigt? Jag hade ingen aning. Och det roliga är att jag hade ju den i några... Det känns som en grej som du borde fucking... Nu kan du inte veta någonting. Jag köpte den och nu kommer det roliga här. Jag har inte kvar den. Jag hade den i några månader. Körde olagligt med den, sorry, men det gjorde jag. Och sen märkte jag fan det började paja lite grejer på. Det var något skit som pajade på det. Jag kommer inte ihåg vad jag tog tid att fixa det där liksom. Jag bara men fuck det här. Jag säljer den här och köper en Speedpie 3 istället liksom och lite grejer. Så jag la ut den här till på Blocket då helt enkelt. Och då hör du av dig och vill köpa tillbaka den. Jo, du. Jag måste ha fel person. Nej. Så här ligger det till. Min farsa, det var han som stod så att han sålde den liksom. Och du hörde av dig till han och bara ah, fan vad nice mopp och grejer såhär. Han bara, vad fan vi köpte den av dig. Och du bara, ah, men jag hade jättegärna velat. Jag bara, känner inte igen det där. Jag känner inte igen något där. 2014, 2015. Det är något som du skulle kunna göra. Men här vet du, jag har en... Den här moppekonversationen från förut. Eller hur, du hade en svart och orange Reijo RRX. Ja, den moppen, den var ju snygg. Kolla här, ser ni? Det där är den. Det är den, eller hur? Helvete vad det är. Det är den. Jävlar vad fet den var. Han lurade inte mig. Det var en schysst bike liksom. Ja visst var den schysst. Den var schysst och jag kan säga att när jag sålde den sen, då tjänade jag 1,5 på den också. Ja. Så det var inte scam någonstans. Pajakicka. Kommer inte ihåg. Jo det tror jag. Ja kanske en gjorde det. Jag köpte en ny orange, kom ihåg, så var det. Jag gick igenom 4-5 sådana kickar och de var helt värdelösa. Sjukaste jag varit med. Det är sjukt. Alltså jag var ju ett barn då liksom. Du bara droppade nu. Jag var droppade, men jag trodde jag... Jag tror jag sagt det där, något klipp typ. Eller någonting när jag... Fast det var ju flera år sedan, det var ingen som har sett det. Riktigt sjukt. Du ska köpa en 940. Ja exakt, så jag tänker det. Nu får vi se. Om den här verkligen går som man säger. Nej men ja. Vafan. Ja Kalle, vad säger du? Borde jag köpa den här bilen? Ja du borde köpa den, helt klart. Alltså ja, jag fick ju att det är turbo grej, den har något mer race. Direkt, alltså det är jag nice. Jag nästan spöat Jockes 480 pista. En bil för 4 mille och den här Volvon tar den. Alltså, det menar jag, alltså det här. Nästa. Det är en fucking pansarvagn. Ja, den är bra. Den är bra. Men okej, okay, det är två grejer som inte funkar och det är växelspaken är lite... Ja, det går inte att växla med just nu. Men det var ju hända på bilen ställa den här så jag måste fixa det innan. Och sen batteriet är typ... Men det är inte värt för grejen. Det är stendött. Ja. Det går ju att starta nu. Det går att starta, men okej. Okay. Hur i helvete ska jag komma in den här? Alltså helt ärligt, min Volvo Ragga-polare från Jönköping kommer upp nu till helgen. Och han har tvingat på mig, han bara du måste köpa en sån här bil till vintern. Och när du skrev, jag bara alltså jag var ju seriös, du trodde jag skojar. Ja men vad fan ska jag tro? Ja nej jag fattar. Ja men jag kanske köper den helt ärligt.
Vad är det för fel på korv och makaroner? Ja. För det är inget fel på det. Alltså jag har inte kört en manuell bil på fett länge alltså. Nä? Jag har dock körkort för det. Det här gillar vi däremot. Det där gillar smärket. Det gillar jag. Det är det jag tänder på. Nej, men det har varit mycket snack om att jag borde skaffa en vinterbil, en sladdbil. Jag har ju min A7, den är quattro fyrhjulsdrift. Den är väl skön på vintern, men den är inte så rolig. Och jag vet att alla de här Volvo-älskarna, de dör ju för det. Folk har ju sagt så mycket bara, Samuel, du måste skaffa en vinterbil. Fy fan, köp en 940 eller en 740, vad som helst. Här har vi en jävligt schysst autoracingbil av Team Odifas-grabbarna. Kan det bli fel eller? Jag hörde att den var obesiktad bara, men det behöver vi inte nämna i videon. Alltså, hör du hur gott den låter. Den låter trevligt. Vi ska ut på en åktur nu, så får vi se hur den rullar. Det ska bli jävligt spännande. Får jag med en raggaplanka? Ja, en raggaplanka hänger på. Ja, jag får med det. Okej, snyggt, snyggt. Jag måste bli lite varm. Oh my! Gud vad... Ja, den är fast, stolen är fast. Under hela vintern så har support för den här. Om de skulle paja, så är bara att köra hit den. Okej. Okay. 24-7 support här. Räcker till mars ungefär. Okej, till mars. Okej. Det här gillar jag. Det är smutt. Racebromsvätska. Vi har en sport från Sparco, helt ny. Vi har bälten från Sabelt, helt ny. Allting är FIA-godkänt och allting är liksom lugnt. Chippade boxar, uppställt laddtryck, andra spridare. Så att den är lite kittad, har väl lite mer häst. Så att den har 130 original, kanske har 170 nu. Det räcker gott och väl för Samuel. Jag tror verkligen inte han kommer använda alla hästar. Är den trasig den här bilen? Det där lät inte bra eller? Nej, den läcker ingen servolja. Vad var det som lät då? Som låter. Den ska inte låta. Då blir inte lurad. Rämmar låter, så är det. Men jag köpte en kross av dig, men nu köper jag en bil av dig. Fan, det är väl inte nu man ska kasta ut granen eller? Du får ju med en julgran här. En sån IKEA-julgran här. Fy fan vad schysst alltså. Det här är nice. Det står ju kravlöst här på dörren och den går inte stäng. Jag har ju garanti på det, men vad fan, kolla bara. Fixa till en sås, känn hur det bränner. Ljus inte bors med riktiga vänner. Vad är det för fel på körv och makaroner? Vad är det för fel på körv och makaroner? Vad är det för fel på körv och makaroner? Körv och makaroner. Va? Vad är det för fel på körv och makaroner? Vad är det för fel på körv och makaroner? Vad är det för fel på körv och makaroner? Körv och makaroner. Imorgon ska vi filma en trist video. Vi ska skapa 1003 trisslotter. Förut var det 1002. Jag la en beställning på 1000 trisslotter från Svenska Spel i måndags. Det är fredag idag. Lotterna har inte kommit fram än. Vi ska filma videon imorgon på morgonen. Vad fan händer? Vi måste liksom köpa 1000 triss nu. Och man kan inte göra det på en 7-11 eller någonting. Man får typ max köpa. Eller vi provar. Ja, vi säger bara vi vill ha alla trisslotter. Men jag har en känsla att vi kommer behöva raida typ 10 affärer liksom. Hur många trisslotter har du? Många. Har du många? Vi vill köpa alla du har. Ja. Alla trisslotter. Det är många. Hur många är det? Vi behöver 1000 stycken. 1000 stycken behöver vi. Minst. Nej, det är 1003. Okay. Det är många. Jag har många då. Ja. Tänk så slipper vi tänkte bara, vi kommer behöva dra till typ 10 olika butiker tänkte vi. Okej. Och jävla mycket du har. Det lär ju typ vara bättre odds att köpa så här tänker jag än att beställa. 200. 300. Men vadå 300 på ett ställe? Det är ju asbra. Alltså egentligen kanske vi bara ska ta dem där. Vi tar bara dem i buntar. Ja, bara dem i buntar. Jag hade just en gång två. Jag vann 3-5 på en och en var 1-2. Det blev så det gick profit på ena och den andra gick riktigt bra. Sjukt. Och de trisslotterna var härifrån? Ja. Okej, okay. Ja, men det här kanske är stället då. Nej, det är 100 per. Nej. Ja. Va? Jaha. Ja. Ja, 3000, det är gånger 100, det blir 3000. Ja, men då har vi jättemycket här. 300, 400, 500, 600. Nej, hej då så. Är det väl? Ja, det kanske är det här faktiskt. Ja, då är det väl 100. Ja, jag tror fan det kan vara 100. Ja. Ja, men vad bra. Här blir det 18 000. 18 000 kronor! Okej. Okay. Nej, du har inga pengar. Nej, vi står beloppet. Dela. Ja, det är beloppet för högt. Ja, vi får dela ut det. Vi ses snart så. Det kommer bli Sveriges största vinst. Nu är allt klart. Ja.
Tack så jättemycket. Nej, men det här var ju bättre än lycka. Vi behöver bara 400 till. Jag känner att det här är en bra butik, som vi sa det innan. Faktiskt. Han har ju vunnit därifrån också. Ja, ganska bra. Och sen hade vi folk där bak i kassan som sa att de skulle tyvärr kolla på videon. Ja, exakt. Men... så det är bra support idag. Men vi knallar vidare. Vi går in igen här och köper de resterande fyra. Imorgon ska vi skrapa 1003 trisslotter. Hur mycket tror du vi kommer vinna? Ingenting. Eller så här 60 kronors. Nej, alltså, en lott kostar 30 kronor. Ja, men ni kommer vinna typ... hur mycket? 600 ska du köpa? Nej, 1003 trisslotter. Ja, men... 200. På alla? Nej, 230 stycken vinner ni. Förra året, då skrapade vi 1000 också. Då fick vi 11 000 kronor vinst. Jag tror det var 11 000. Va? Ja. Hur mycket skrapade ni då? Alltså, vi köpte triss för 30 000 kronor. Det är ju ingen profit. Nej, vi backar liksom 20 lopper. Men vi hade kul liksom. Om jag gissar rätt så kan det väl lite skänka. Eller? Skänka lite för koningen. Men alltså, jag har ju fattat. Ja, det är så. Vad är det du behöver pengar? Julklappar kanske? Ja. Resa. Ja, för fan, det är skönt. Skriv med på DM på Instagram så får du... Nej, vi ses. Vad har du att säga till i Nyhetsmorgon här nu? Ja. Dra till Frankrike. Sampetun. Sampetun. Yes, sir. Tallinn hellre. Tallinn i Sampe. Ja. Hälsning till Sampe V2. Det var ju till morsan. Ja, till mamma menar. Tjena. Hej. Adå. Vi vill handla trisslotter. Nej, så jag gjorde så här. Vi löste 400 till. Nej, det här jag trodde att vi skulle behöva springa till kanske 10 7-Eleven, 7 pressbyrån. För sist, då var det sånt jävla strul med att man fick bara typ, det var så här, vi har bara 30 eller du vet så här. Tre sista trisslotterna har vi här. Vi köpte faktiskt sån här större triss. Det här är, jag vet inte, vad sa den hette Linus? Det där var bara 40 kronors triss. Ja, exakt. En vanlig triss kostar 30 kronor. Så en sån här kostar 40 spänn. Så vi måste ju liksom steppa upp varje år. Så vi steppar upp med en triss till för varje år. Vi börjar 1-1, 1-2 förra året och nu är det 1-3. Så nu har vi de tre sista. Anton och Bammy är här då i Stockholm. Och de är här över helgen, det är fredag då. De har ingen aning om att vår poler Adrian från Skåne är på väg hit just nu. Ingen vet om det förutom jag och Linus. Så hans tåg är fram om 10 minuter. Så vi ska gå och mata upp Adrian. Och han bor på samma hotell som Bamster och Anton. Så det kommer bli jävligt kul. Så vi ska ha en surprise. De tror att vi har dragit hem och jag vet inte vad. Så vi sa hej då till dem för en stund sedan. Men det är inte fallet. Det är bra. Det är ingen som vet om det här förutom vi. Alltså så här, vi har alltid hemligheter varje gång det är någon resa. Det kommer folk hit eller vi drar någonstans. Det är alltid någon surprise att det ska dyka upp något nylle och bara här är jag liksom. Ja, den är surprise den här gången. Vad fan har du på sen? Det behöver inte visa. Nej, för grejen är, jag hade en exakt egen påse till mina trisslotter. Ja, nej, det är inte det. Han står i lobbyn! Han står i lobbyn! Alla med vita! Och vad gör du här nere i lobbyn? Jag står och väntar på kamerakalingen. Vart är han då? Nej, han kommer nu. Jag såg inte läsa så. Han skrev till mig bara, jag tar tråget direkt, skrev han. Jaha. Han skrev det för en timme sen bara. Men jag såg på din story att jag också ville backa. Så jag bara, kom hit och så för en timme sen jag bara, jag tar tråget direkt. Men du trodde inte att han skulle komma eller? Nej, what the fuck, det var klart som fan. Vänta, vi var på väg in hit nu. Vi bara, hur fan ska vi veta vad deras rumsnummer är? Nej, men vi tar ner dem till receptionen liksom. Och så står Anton här nu när vi kommer in, what the fuck. Ja, men jag såg och kollade bara, är det Sam? Bammer då? Han ligger upp och sover nu. Det är lite grejer som händer. Vi ska skrapa triss imorgon och Nocco ska ha sin fest. Och på söndag så är det företagsmiddag helt enkelt. Det är det som händer. Sover Oscar? Ja. Det är fredag, klockan är 21:49. Han ska ju skaka rumpa för en Bentley på Stureplan. Vad fan han gör då? Killa! Vill du inte bildningsfan? Tjena! Vad var det för jävla surprise? Ja, det blev lite överraskning där. Alltså vänta, vi har Jönköping, vi är Skåne, vi är Stockholm, vi är Göteborg och vi har Stockholm. Vi saknar bara Norrland här. Om det finns någon skön norrlänning som vill joina vårt... gang. Vårt gang. Sofie. Ja, just det. Jävligt trevligt. Men nej, men ni kan skicka en ansökan i beskrivningen. All right allihopa, vi befinner oss i mitt rum, vi är min gaming setup. Och det här gör jag faktiskt i samarbete med Philips Hue. För det har blivit dags att pimpa upp min gaming setup lite. Med lite mer belysning och så vidare. Som ni ser, den är ganska trött.
tråkig. Och jag vet, det är sladdar överallt och så vidare. Det ska jag också fixa med. Om vi tänker på själva belysningen, det är inte alls mycket. Så därför har jag teamat upp mig tillsammans med Philips Hue och deras smartbelysning, smartlampor. Så jag har fått hem lite grejer härifrån, eller härifrån, av dem helt enkelt. Så vi har lite olika grejer. Vi har full light experience, vi har en LED-list. Och vi har själva hubben, det här som styr alltihopa, där allt connectas till helt enkelt. Så jag tänker att vi ska pimpa upp min gaming setup lite, fixa de här belysningarna. Vi kanske till och med sätter lite grejer här vid tvn för att få lite schysstare lampor också. Och allting connectas ju då helt enkelt till den här vita boxen. Så Philips Hue har då alltså väldigt liksom smarta lampor och belysningar för hemmet helt enkelt. Och det här, här har vi en katalog med allt möjligt där de har. Alltså du kan ju till och med ha de här lamporna ute i rabatten liksom, alltså utomhus. Alltså du kan ha liksom på dörren, de har ju såna här lampor också. Och du kan ju styra allting genom luren också. Det är riktigt bra grejer. Jag visste redan vad Philips Hue var innan de hörde av sig, men jag tycker det är skitnice. Jag har flera polare som också har såna här grejer hemma och de sa var samtidigt, det är fett som fan. Så det här ska bli jäkligt kul, pimpa upp setupen lite. Tack till Philips Hue som hörde av sig till mig och ville köra mig, askul. Och damer och herrar, vi kommer köra ut en tävling på såna här lampor som ni kan vara med och tävla om just nu i den här videon. Så se till att kolla klart på hela den här snutten. Nu kör vi igång. Så här blev rummet, det tog lite tid, typ en timme ungefär. Nu har vi fixat, jag och brorsan har fixat lampor, vi har sett rummet också lite dessutom. Nya lampor hela vägen härifrån, hela vägen hit, här bak. Blev riktigt nice tycker jag, de här lyser upp betydligt mycket mer än mina förra. Sen lade jag till de här två boxarna här uppe, eller boxarna, vad heter de här? Det står på skärmen just nu vad de här heter. Jag har inte det i huvudet, jag kommer inte ihåg. Jag tycker det blev jävligt nice. Jag satte en där och så satte jag en här. Jag hade ju två orangea bollar som lades innan. Jag hade en i hörnet där och en i hörnet där. Fun fact var att den i hörnet där har slutat fungera. Glödlampan funkar inte längre, så det var lika bra att den försvann. Så här ser det här ut. Jag tycker det blev sjukt fett. Och tvn blev så här då. Vi satte två stycken såna här rackare här bak också. Så en där satte vi, och så har vi en likadan som är här då, helt enkelt. Så jag tycker det här blev, alltså jag tycker det blev jäkligt snyggt. Och det roliga är nu att man kan ju pilla hur mycket man vill här med appen. Alltså jag laddade ner och testade. Så jag gjorde då ett rum här som heter V2. Och här lägger jag in alla lamporna i själva rummet. Och här kan jag ändra då, så nu, om jag typ tar Lightstripe, den här då, som är den rosa. Då kan jag ändra som ni ser. Till vilken färg jag nu vill ha. Nu är det vitt, nu är det blått, grönt, allt möjligt här. Jag kan göra samma sak med dem där uppe, jag kan ändra den där till exempel till, ja ni ser ju, massa olika grejer. Så det är riktigt fett, och sen kan man connecta dem. Man kan connecta dem här tillsammans med typ Spotify och så vidare, så att den byter färg till musiken, till datorn, vara på skärmarna, tvn, ut massa grejer. Alltså, möjligheterna är enorma. Det jag har visat nu är en liten bråkdel av som finns. Det finns massa andra lampor som sagt du kan ha till, alltså utomhus, alltså, och andra ställen i huset. Alltså det finns lampor, massa grejer. Det finns lampor, så är det precis. Det här är ju lampor. I alla fall, vi har kommit till den delen nu att vi ska köra en tävling. Så Philips Hue har ett gamingpaket där några av de här lamporna som jag fick hem nu finns med i paketet som vi kommer att köra en tävling på i den här videon. Och hur man deltar är att följa mig här på YouTube. Du prenumererar på YouTube-kanalen och sen skriver du en kommentar om varför just du borde vinna. Det kan vara till exempel att min setup är mörk, grå, tråkig och jag behöver belysning och det har varit skitnice att vinna. Skriv en sån kommentar eller något liknande, vad du vill, så kommer jag välja ut en vinnare om 10 dagar från att videon har släppts, och så kommer jag kontakta dig. Och du får jättegärna skriva typ ditt Instagram namn också i kommentaren så jag vet var jag kan kontakta dig någonstans. För YouTube har ju tagit bort det att man inte kan PMa längre på YouTube. Eller finns det fortfarande? Jag vet inte, det var en grej typ 2012 i alla fall. Då kunde man PMa folk på YouTube. Skitnice. YouTube fixar tillbaka den funktionen, jag saknar den. Hur som helst, jag är riktigt jäkla nöjd med det, hur det här blev. Ni får gärna skriva vad ni tycker jag kanske kunde ha ändrat mer, eller om jag borde sätta lamporna på något annat sätt. Det roliga är att de här, man får ju med som sån här stativ till de här lamporna. Så man kan ju liksom ställa dem upp så här också om man vill. Så här kanske man ska ha dem. Så man behöver inte ha dem liggandes. Så det finns massa grejer. Jag kommer lämna en länk till deras hemsida i beskrivningen, så kan ni spana in där vad de har för andra roliga prylar. Och kan ni se de grejerna jag har också, vad man kan göra med dem och så vidare och så vidare. Stort tack till Philips Hue som ville sponsra det här, skicka det till mig. Tack som fan, nu rullar vi vidare.
Alltså nej, nej, nej. Alltså folk kommer inte förstå. Eller folk kommer inte tro på det här jag säger som har hänt idag. Alltså jag bor ute i skogen. I princip man skulle kunna säga det. Det är en skogsväg hem till mig. Bla bla bla. Det är en fucking bäver som har förstört hela min dag idag. Jag skämtar inte, lyssna på det här. Så det är en skogsväg hem till mig idag här där jag bor. Och det är en massa träd och bla bla. Och fiberkabeln, internetkabeln alltså, hänger i luften till mig. Liksom så här, trästolpar hänger ner, så den är inte i marken. Och det är massa bävrar som har börjat huggt ner massa träd. De gnager runt trädet tills det uppfaller. Det har varit skitmycket sånt senaste månaden här. Nu i morse, eller var 10:45 på förmiddagen idag, så var det ett träd som ramlade ner. Bam, det blåser lite då också. Och sen så har bävrarna varit där och huggt i trädet. Så trädet har då fallit ner, fullit ner, ramlat ner över en sån där fiberkabel. Så fiberkabeln har gått av, den har gått sönder. Nätet dog. Som ni ser här då, som ni ser där, jag har inget internet. Jag har inte haft någon internet sedan 10:45 idag på förmiddagen helt enkelt. Så jag ringer Telia och frågar vad fan har hänt med nätet. Och de berättar bara, nej men det är en kabel som har gått av. Det är träd som har fallit ner liksom. Och jag bara, fan, mycket riktigt. Det är bävrarna som håller på att dumma sig. Alltså, är det här ett jävla skämt på riktigt? Och jag bara, ja okej, skitsamma. När tror ni internet kommer tillbaka? Och då säger de, tidigast 16:45. En fredag. Nej, det är helt jävla sjukt. Och jag var taggad liksom på att redigera lite videos och så vidare. Absolut, man kanske inte behöver nät för att redigera en video. Men jag ville ladda ner låtar, ladda ner lite klipp och grejer jag skulle göra. Jag hade fan grejer att göra. Jag tänkte livestreama då på dagen och grejer. Det var så här, fan alltså. Så akta för bävrarna helt enkelt. Det är väl det jag vill komma fram till här. By the way, jag trodde ju att videon jag visade upp lamporna från Philips Hue och så vidare skulle komma i en annan video som kom upp tidigare. Men det är ju i den här videon kommer jag på nu. Och i den videon, när jag ändrade med lamporna och grejer vid tvn, då hade jag min gamla tv och jag fick hem min nya tv för några dagar sedan som jag satte upp här för några dagar sedan också. Och det blev jävligt fett, så jag tänker att så här ser det faktiskt ut med den nya tvn till er som undrar. Det här är då en 75 tums tv. Nej men så det här blev riktigt jävla fint, alltså riktigt nice, jag tycker det blev sjukt bra. Det är dags att intervjua dem och vad de har för 740. Alltså, vi tänkte då träna här, så ser vi, där är alla raggers där borta, även om ni ser det. Det är där de coola kidsen är, men det är det, om jag köper den där Volvon då, eller ja, någon annan bil, alltså någon typ av King Kong-bil. Då kanske jag börjar hänga på parkeringarna också, vad vet jag. Alltså, du kommer vara den coolaste grabben någonsin och då är du en del av de coola grabbarna. Coola. Vet du vad den går? Det är ju V70, den är framhjulsdriven här. I alla fall, vi ska in på gymmet nu här. Boof! Och träna lite. Jag tänker att vi kommer köra armar då. För första gången kör vi samma grejer. Biceps, triceps. Lite kvar om vi hinner. Klockan är 9:50 nu typ. Eller 9:15. Gymmet stänger 11. Man kan vara kvar typ 10:50 ish tror jag. Problemet med när en bulkar och en annan maintainer slash main gainer. Jag lutar i mitt band 18% och han har 0. Ja, du får gå upp, du får gå upp. Och du vill inte ens gå på bandet. Och jag vill gå på bandet. Så jag tvingar på honom på bandet i alla fall. 50 kalorier nu. Jag brukar köra 100 annars. 150 ibland. Och det är det vi gör. Vi värmer upp. Pass. Det är fredag, klockan är 22:53 just nu. Gymmet stänger 11 som jag sa innan. Vi kan vara typ 10 över. Så två bicepsövningar har vi kört nu. Och vi kommer köra två tricepsövningar också, det är det som är tanken. Sen vill vi kanske hinna gå in i flexrummet och flexa lite enkelt. Mm. Så vi får snabba på oss, nu kör vi. Fuck around, hate them bitches, suckers, no, I'm violent.
But I've been moving all them fast, you know he hollin'. Bitch that when I'm walking, extra steady calling. My new bitch is Jimmy, know he fuckin' till the morning. They be saying that's my brother, way out loud, and I was down, I ain't convinced. Know they riding on the dick, cause they're all poppin' like a bitch. Ain't had nobody, I was dully every day, I reminisce. I had to do something to get rich, this shit go quick, we hit a switch. Had to get to it, man, that makes it not a nothing. Know that pussy wet and drippin', that shit buzzin'. How you gon' fuck with me, you pop out all of a sudden? Fuck him, I can't trust him, love me all of a sudden. Leave me alone. I'm fucking tired of your shit, just let me be. And I can love no bitch, but she know I'm a boss. Finally, bitches tryna act like I feel something, but they ain't shit nothing. Shit, if I like what you gon' already run it down, run it up. All you suckers faking love, I'm kinda done, had enough. Now they hear a love, I'll name it about time, run it up. And I'm a fucking ticking time bomb, we gon' fuck it up. No shit, all of them suckers know I'm violent. Me and my brothers moving past you, we you hauling. Baby, take off my mirror jeans, I'm talking. Fuck until the morning, baby, know I'm dogging. They be saying that's my brother, way out loud, and I was down, I ain't convinced. Know they riding on the dick, cause they're all popping like a bitch. Had nobody, I was dully every day, I reminisce. I had to do something to get rich, this shit go quick, we hit a switch. Had to get to it, man, that makes it not a nothing. Know that pussy wet and dripping, that shit buzzing. How you gon' fuck with me, you pop out all of a sudden? Fuck him, I can't trust him, love me all of a sudden. Yeah. She hit my phone like, babe, I love you, wait a minute. Oh, there's a time for everything, and that's the truth. You love somebody, then you turn into a whore. All that love, she kinda fake, fuck it all, now I'm lonely. Bitch, you let the kid out hanging broken hearted. Kinda crazy how the fuck we done on party. And now the trees, you know, let's hit in a queen. Okej, Europa, passet är slut, klockan är 11:15. Vi måste dagit, eller vi måste dag nu, vi ska dagit för en kvart sen. Och jag vill bara säga tack så fan till alla som kollade på den här videon. Den här videon var fett rörig, random, du vet. Det är grejer som jag filmat så här, ja, lite varje dag, inte varje dag, men nästan inte varje dag. Ja, men senaste 2 veckorna i alla fall. Jag hoppas inte igen när folk vill ha random vloggar där det är skit som händer från vardagen liksom. Så här fick ni det. Hoppas ni digger det. Och jag vill bara säga att Adam här, han ska tävla Classic eller mäns fysik i bodybuilding 2022 under våren förmodligen. Hur tror du det kommer gå fan? Jag tror det kommer jävligt bra. Det kommer inte gå till helvete, det kommer gå fucking bra. Men du ska ju också tävla, vi ska tävla mot varandra. Men jag kommer ju bli råpippad. Men nej, vi får se. Jag tror du kommer slå mig alla dagar i veckan, jag ska vara helt ärlig. Missa inte det. Det kommer bli fett som fan. Ha det bra! Yeah!